Stolt är väl ett jättebra ord som tog fäste snabbt här. Jag är väldigt stolt över att i 1,5 år nu har fått ansvara för eller jobba med folkbildningsfrågorna. Först 1/2 år som statssekreterare, där jag på sätt och vis också hade ännu mera praktisk tid och arbeta med era frågor. Det är ju så arbetsfördelningen är i regeringskansliet. Och sen 1 år tillbaka som högsta ansvarig för folkbildningsfrågorna. För 1,5 år sedan så var jag som många lite samhällsintresserade aktiva svenskar förälskad i folkbildningen. Jag hade många starka egna relationer till det, allt från Studieförbundet Vuxenskolan till Sensus där jag sjunger med min kör, till Folkhögskolan i Kungälv och de individer som förhöjde stämningen och spänningsfaktorn i Kungälv rätt ordentligt när man växte upp där. Det är alla mina vänner som har gått på olika folkhögskolor runt om i Sverige och fått en andra och en tredje chans. När jag sen har blivit ansvarig har jag ju så småningom trängt in i alla de här Rio och förbunden och organisationerna som ju i sig är ett första gången jag stod i det här rummet som statssekreterare var jag rätt nervös att jag skulle bara få alla grejer och vad är nu skillnad på rådet och förbundet och så, men nu känner jag att jag också behärskar det som är den nödvändiga strukturen för att det här fantastiska utbildningssystemet, den fantastiska folkbildningen, ska fungera. Det är en stor glädje för mig att på den här korta tiden som jag kommer att vara statsråd, i alla fall säkert, få lägga fram en folkbildningsproposition. Det händer inte så ofta. Det känns väldigt viktigt att få göra det, att få flytta fram positionerna och uttrycka regeringens och riksdagens ambitioner med folkbildningspolitiken och med de anslag som ger rätt rejäla. Som ni verkligen är värda och ska ha, men som också är en rätt stor del av svensk utbildningspolitik eller av hur, när vi bygger upp vårt system och där ni spelar en väldigt viktig roll. Det känns viktigt att vi också funderar över från politikens sida, hur ser vi på det och hur vill vi utforma det, vad vill vi säga till er? Då vet jag att ni hade en första hearing i december, den 12 december. Jag vill tacka Folkbildningsrådet för att ni tar emot oss och låter oss vara här. Då presenterades de som grundläggande idéerna i propositionen att vi vill ha ett särskilt mål för folkbildningen. Att vi funderar på att justera i något av syftena. Att vi föreslår att pröva tanken att verksamhetsområdena ska försvinna och att vi föreslår ett nytt utvärderingssystem. Jag har också fått berättat av mina tjänstemän att det fanns mycket positiva grundtankar kring att det här är en rimlig riktning att gå i. Men också en hel del synpunkter, inte minst på målets utformning. Har vi tappat bort samhällskontakten? Är det inte för individualiserat? Hur hänger det ihop med syftena? Och en del andra funderingar kring flera eller alla eller många. Och vi har på departementets sida tagit hänsyn till och hörsammat det där. Och Anna-Karin kommer att presentera sig nästa steg nu i hur vi har formulerat oss efter den här hearingen. Idag är jag här för att lyssna. Delta i samtal och lyssna. Viktiga timmar för mig. Men när man planerar en statsrådskalender så utgår man alltid från att man ska prata 10 minuter och gå ut genom dörren och så ska bilen köra någon annanstans ska man prata 10 minuter. Men jag sa att jag vill väldigt gärna vara med. Och när folkbildningen träffas och diskuterar så vill jag också vara med och lyssna på er och ta emot det ni har att säga mot slutet av den här förmiddagen. Så att jag ser fram emot att lyssna på er och svara på era frågor så småningom. Och är en väldigt, väldigt stolt folkbildningsminister som vill passa på när jag ändå är här och tacka er för allt viktigt jobb ni gör. Att jag tycker att vi visar det ibland när vi ger extra stöd, ser er exceptionella kompetens och lösa svåra uppgifter genom till exempel de studiemotiverande kurserna som görs på folkhögskolorna. Att vi också följer upp det och har givit 1000 extra årsplatser i ett antal år nu för att också ni ska kunna ta hand om dem som ni motiverar. Jag vet att ni har också synpunkter på när vi gick in från regeringens sida och styrde lite av de där pengarna som ni på goda grunder tycker att ni ska få bestämma själva, och det är verkligen den grundsyn
som jag och regeringen också har. Men ibland så behöver man vara pragmatisk, och jag vet att ni vill framföra kritik till mig för de här läsningspengarna, och jag är beredd att ta den, för att jag vet att jag har brutit lite mot den principen, men för mig så var det andra saker som vägde i vågskålen, och ibland får man göra så. Så ett stark beundran för det ni gör, en stor tacksamhet för det. Det är härligt att ni är stolta, men också att ni är bråkiga och besvärliga. Så jag ser fram emot de här timmarna och fortsatt härliga kontakter med er, och att så småningom få lägga fram en proposition som är så väl förankrad som den kan vara.